allesammans, välkomna tillbaka till mig i min kanal. Idag är det torsdag och jag och mamma. Jag, ja. Det är så att du sitter och säger jag. Men vad ska jag säga, hej? Jag? Nej, men jag sitter och kör, jag är koncentrerad. Det är inte koncentrerad, det är därför jag alltid kör fel. Ja, det är därför jag måste vara koncentrerad så att jag inte ska köra fel. Men i alla fall, klockan är 3. Vi är på väg till Friends Arena, Sweden International Horse Show. Och idag ska jag rida i stjärnstafetten. Så det är där jag har vita byxor på mig. Ni ser mitt lilla knä här. Så jag har vita ridbyxor. Vi ska vara där om en halvtimme. För att om en och en halv timme så ska jag... Okej, jag vet vad vi gör istället. Nu är klockan 3, 16.30. Så ska jag svara på frågor tillsammans med lite andra tjejer i Granngården Spont på Stallbacken. Och vi ska... mötes upp då 15.30 en timme innan och typ mötes upp, jag vet faktiskt vad vi ska göra, vi ska mötes upp i alla fall. Så det är om en halvtimme och sen efter jag svarar på de här frågorna så ska vi sen rida i stjärnstafetten in och träna lite på arenan och sen så skickas vi ut därifrån och 40 minuter senare så ska vi in och rida. Just det, jag måste ju lära mig banan och allt sånt där nu. Får du säkert göra det emellan då? Mellan ridningen och... Ja. Ja just det, ja, det. Ja. Och sen jag vet fortfarande inte vem jag ska rida med. Jag har mina aningar men jag vet inte säkert. Alltså det är väl det som händer nu. Jag tänkte vlogga idag för att det är en rolig dag. Och sen eller vet, så här, efter jag har ridit i stjärnstafetten så fortsätter det. Det är ride and drive idag va? Eller? Mm. Ja, idag är det ride and drive. Och sen är inomhusfälttävlan. Och inomhusfälttävlan är så roligt att kolla på. Det är... bra grejer. Ridsportens rock'n'roll. Ja. Okej, ja. Kallar de det? Ja men lite så, det är de tuffa ryttarna så där. Är det du som kallar det eller? Nej, jag säger man det. Inomhusfälttävlan. Jag tältar ända nu. Ja. Ja, ja. Men... åtminstone terränget. Ja, det är inte dressyren som är... det är för de tuffa människorna. Inte dressyren. Dressyrdelen i fälttävlansgrenen. Alltså hoppningen är väl inte heller som terrängret. Ah, ja, nu ska vi sluta babbla. Det är jättesorgligt för som sagt klockan är bara 3 och det är typ mörkt ute. Jättesorgligt. Men nu ska jag faktiskt sluta prata. Vi ses snart igen i Friends. Nu är vi på väg bort till Granngården och titta, här är vi i Stockholm i A05. Men nu så ska vi gå till Granngården och värma upp lite och träffa de andra så här, tror Ja, du vet inte, då kan vi bestämma hur vi ska kasta ut det.
medan de bekantar sig med banan så ska vi lära känna Jennifer lite grann. Så vi ser ju, vi har de fina skärmar. Jag är 15 gammal och jag är hinsulig. Och vi är så glada för att vi bygger mina hästar. För vi har i vanlig. Det låter som en alldeles utmärkt taktik. Rik så fort du bara kan för allt vad du har. Jennifer, bör du bli redo att köra? Klartecken. Publiken hjälper henne. Snabb inledning. Vi som har varit med och tittat här några år vet ju att det är väldigt skiftande kvalitet på hastigheten. Men det kan jag säga att trots att detta är första part ut så är det en tid som kommer att stå sig. Det var ju en bom som föll här och då lägger vi på sekunden. Så det är sluttiden som räknas. Jag förstår det. Och först ut från den här stället och stå och vänta och se de andra rida. Alltså det är ju jättenervöst. Det är ju ganska hemskt att vara först egentligen, men det är ju inte bra. Det är strålande. Och din partner Nicole, vad kan du säga om henne? Ja, men det var grym. Trots att jag nedstår bara fortsatte att rida och vi fick en grym tid ändå. Stort grattis, jag ska släppa in lite prisutdelning. Tack! Tack så jättemycket Sara och tack så mycket Jennifer. Titta här, det är bara till att njuta. Det är så man drömmer om ni som går och tävlar. Jag vet att det är många i publiken som gör det. Men att inleda en tävling, gå först ut när ingen vet hur banan ska tas. Och direkt stämma i bäcken och sen är det ingen som klarar att göra det. Ett hinder handlar om det, så det är bara till att räkna. Det gick ju ruskigt fort för. Segaren är Jennifer Watt, Nicole Persson. I den här klassen, stark par, bästa prestation någonsin för den ena. Ta det som ett tecken att han kommer komma tillbaka på marken. Robin Ingvarsson i sadeln, Nicky Boy! Trea på marken, Malin Baljar-Jonsson i sadeln. Den enda av sitt slag, Dogge, Dogge Lito! Fyra. På marken så har vi Evelina Torvik och i sadeln Linda Bengtzing! På en femte plats. De gav vad de hade, mina damer och herrar. Från Sollentina, Sollentinas ringklubb, Sveriges bästa, Lovisa Utmer och Camilla Kvartor! Till någonting som jag längtat efter. Du också var Jennifer. Exakt. Mina damer och herrar, ge oss ett segervall!
sitter här i vår kompisars loge. Och det du hör prata i Carolina av Uggla som lär oss sjunga här nu på läktarna. Men jag har inte vloggat sen typ innan vi kom hit. Är det så illa? Ja, det är det. Ja, men jag vann. Jag vann stjärnstafetten. Men jag sitter fortfarande i ditt kläder. Nu lär hon oss sjunga här igen. Snart är det arenaparty. Och då ska, jag tror alla vi stjärnor från stjärnstafetten måste vara där. Vi ska vara där. Ska vara där. Så det blir roligt. Får se om det kanske blir lite autografskrivning, lite bildtagning och sånt där. Så det blir ljuvligt. Och alltså förlåt att jag inte vloggade så mycket, men jag glömde bort helt. Så jag verkligen glömde bort att vlogga. Jättehemskt. Men kan man ha. Ja, jag fortsätter vlogga nu i alla fall, för nu ska jag komma ihåg. Så där, nu är det faktiskt så att jag tänkte bara avsluta den här vloggen, för att efter det här, det vart en liten, vad kan man säga, spontan typ fanträff eller meet and greet. Något sånt på arenapartyt som egentligen kanske inte var planerat. Men jag bara kom in där och så var det en massa folk som följde efter mig. Och så stannade jag bara, okej. Okay. Kör en liten meet and greet här och nu, typ. Men om jag ska vara ärlig så är det faktiskt lördag idag. Okej, det är till och med snart söndag, för klockan är 11:30. Men jag ska gå och lägga mig. Och jag tänkte bara avsluta den här vloggen för att jag har glömt att göra. Men alltså egentligen efter den lilla meet and greeten så åkte jag hem och sov. Ja. Ja, vi firade väl inte på något speciellt sätt att jag vann. Vi åt en jättegod köttbit till middag typ. Men det var väl det. Och nu ska jag sluta prata och säga tack för att du tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, så ses vi nästa. Hej då!